Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalender från Youthy eller Nordic Feel 11 etc. Och den första vi öppnade wow, inte superbra alltså, ganska dålig för att vara helt ärlig. Men de har sänkt priset på den lite och den heter numera någonting skincare. Inte pro, alltså inte skincare pro utan någonting skincare. Och ja, alltså jag tror att de tog åt sig av kritiken. Så jättebra att ni delar med er utav era åsikter om kalendern nere i kommentarsfältet. Det är så företagen kan ta åt sig åsikter och göra bättre nästa gång. Det här är då nästa som har landat ifrån Nordic Feel eller Youthy. Och den är jättesöt tycker jag. Jag tycker den är jättegullig. Så jag ska ställa den här. Och se om vi kan böja bort vingarna. I'm very excited. Som ni hör är jag mycket, mycket piggare. Det är fortfarande lite snörvligt, men inte så farligt. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag öppnar över 100 adventskalendrar 2022. Jag hoppas att ni hittar en favorit som ni verkligen tycker om. Det är redan jättemånga som är slutsålda. Men, var inte ledsna över det hörni. Det kommer... Det behöver en bättre... Jag behöver en... Jag tyckte ändå att jag gjorde ett bra köp i år med den här. Men jag får nog göra någonting bättre nästa år tror jag. Okej, okay. Det är bra. Ingen gick sönder, inget ramlade ut. Det blir bra. Jag vet inte vad jag skulle säga. Jag tror jag får lägga den ner. Vare sig jag vill eller inte. Jag är helt till mig nu. Och min stackars, jag har en ny telefon. Kolla, min nya iPhone 14 Pro Max har kommit. It's purple. Och den har inget skal och ingenting. Och den låg i skottlinjen. Oh my goodness, jag lägger bort den. Nu, hörni, skitsamma. Nu kör vi. Nu öppnar vi. Gud vad det här började kaotiskt. Nej, jo, jag är mycket piggare som ni hör. Jag är fortfarande lite snurvlig så ni får leva med det. Men låt oss. I lucka nummer ett. Så har vi Shiseido, jag sätter tillbaka dem tvärtom så att jag vet vilka vi har öppnat. Det här är Shiseido Essential Energy Hydrating Cream. Det ser ut att ha samma typ av förpackning eller alltså så här låda som deras berömda serum som jag inte tål. Så frågan är om jag inte tål det här heller. Åh jävla vilken fin kräm. Så jag vågar inte säga, jag vågar nog inte testa den här. Skulle jag säga. Not for individual sale. No shit. Det är en adventskalender. Ha, okej. Okay. Shiseido har vi första. Hur många milliliter? Är det här 15 milliliter? Jag tyckte att den var lite full. Det här är 15 mil alltså. Holy shit. Jaja. Lutis upp nummer två. I lucka nummer två så har vi ett fullstorlek från OPI. Det är deras nagellack i... Bubble bath. Är det inte den som är grunden till, vad heter det, ah skitsamma, OPI's Bubble Bath vet jag är väldigt populärt. Jag undrar om inte både, ah nu vågar inte jag, var det inte OPI som gjorde, vad heter det? Ah, skitsamma, spelar ingen roll. Bubble Bath är också en sån här färg som många royals har på sig, vet jag. Jag tror att drottningen i England, eller om det är någon av prinsessorna, I don't know. Jag har läst mycket sånt genom åren, för att jag älskar att ta reda på vad kändisar och sådär har på sig för smink och sånt. Och brukar nagellack alltid poppa upp. Bubble Bath, fullstorlek, ljuvlig färg. A little bit too basic for me, but that's fine. Lucka nummer tre. Åh. Älskling, vi har en mini pluttiplutt av min favorit. Det här är ju från Sol de Janeiro, deras Brazilian Bam Bam Cream. Kommer ni ihåg sist eller? Då kom ju den här tom. Då hade den torkat ihop i den här liksom. Jag tror inte det var Nordic Feel som svenskarna kanske. Eller var det det? Jag minns inte, jag minns bara att vi fick... Nej, jag tror att det var Sephora's faktiskt nu när jag tänker efter. Men då hade den liksom varit öppen. Eller var öppen hela tiden. Men helvete, jag får inte på locket igen. Åh, jag får panik. Det här är i alla fall en skittrevlig tjock kräm. Som, ja, den är ljuvlig. Älskar den, doftar sött kokos sommar. Love it. Än så länge, 10 gånger bättre än Skincare Pro. Pshung. Det var inte så svårt kanske, men det känns redan bättre. Sedan har vi lilla L'Occitane. Jag visste inte att, de säljer L'Occitane på deras hemsida, det gör de kanske. L'Occitane är, man säger inte så, men jag säger så. Jag har bestämt mig för att det är så jag tänker uttala det. I will do it. Det är
ett väldigt trevligt märke. Jag brukar öppna deras adventskalendrar, men de brukar alltid vara same same. Så jag tror faktiskt att jag ska skippa dem i år. Eller vill ni fortfarande se dem i år? Förlåt, jag, min telefon ligger, eller den andra gamla telefonen då, ligger där borta och ljudet inte av. Så jag ber om ursäkt om ni hör om ni hör notifikationer. Och nej, vad händer om jag trycker stör i här? Blir det stör i där borta då? I alla fall, shower gel ifrån dem. I don't care. It's nice. Den var inte superliten, vilken jag tycker om. Men inte heller superstor. I lucka nummer 5 så har vi Popo ifrån Clarins. Jag har öppnat Clarins adventskalender också på kanalen i år. Den har kommit till Sverige för första gången någonsin, tror jag. Jag har aldrig sett den innan i Sverige. Och den säljs på Kix, men det här är deras, måste vara deras bästsäljande i alla fall, sminkprodukt. Det är deras läppglans, det här är 01. Det är typ en väldigt, väldigt transparent rosa ton. Sjukt bekväm, sjukt fin. Men ni vet ju att jag är en lip comfort oil kind of girl med Clarins. Alltså deras lip oil är goals, men jättefint. I like it. Den här är än så länge mycket bättre än den andra. Så det ger mig ändå väldigt höga förhoppningar på resten av kalendrarna, eller? Ja, det får jag säga. Lucka nummer 6. Shop and Glory. Har de Shop and Glory också? Jag älskar Shop and Glory. Shop and Glory är ett brittiskt märke som är väldigt så här, ja men du vet, rosa och pinuppigt och gulligt. Och deras dofter, alltså de doftar så mycket. Den här luftar ljuvligt. Den här har jag haft innan. Den här är i alla fall Clean On Me Built-in Body Lotion. Det är en rengörande body wash. Men alltså deras dofter, oh my goodness. Jag har inte haft några Soap and Glory hemma på ett tag. Jag borde beställa hem det. Finns det på Nordic Feel då alltså, eller Eleven? Jag gissar att de typ har samma sortiment numera. Eller för de skickar ju från samma ställe liksom. Alltså samma lager. I never learn. Creamy Clarifying Shower Gel. Den ska jag spara och testa. Älskar Soap and Glory. Var det där 7? Nej. 6. Jo. 7. Var så liten. Den är så ljus. På ljust. Jag såg den inte. Ifrån Isadora så har vi fått deras fullstorlek. Det är i Nature Enhanced Length Mascara. Den här är kanonbra. Jag har pratat om det förut. Jag kommer säkerligen prata om det igen. Sorry, jag är som en sån, som att det är en scratch på en skiva. Det är bara samma sak jämt. Men det här är min favorit från Isadora. Det är deras senaste också, tror jag. Lift High Impact, den lila. Men den här är bra. Det är någon av mina vänner som älskar den här. Är det kanske Molkis eller? Malin Molkan? Kanske? Jag är ledsen om det inte är så hjärtat. Men den här är i alla fall jättebra. Trevlig mascara. Och full storlek. Jag gillar den här ganska mycket redan. I lucka nummer 8. Så har vi fått Ren Clean Skincare, heter märket. Det är deras Glow Tonic. Det är ett exfolierande ansiktsvatten. Väldigt populärt. Ren är väldigt populärt. Jag föredrar Pixies Glow Tonic framför den här. Det är lite same. Eller det är inte same same. Men jag tycker det är same same. Och jag föredrar Pixies av oklar anledning. Priset skulle jag säga är det som är skillnaden. Att Pixies är mycket billigare. Och därför bättre. För att de är lika bra. I like it. 9. Det här är en skalp från Cold Press, deras Tamanu Oil Soothing Scalp Pack. Det är ju en K-beauty produkt för att det står hella mycket på koreanska på baksidan. Och också made in Korea. Älskar K-beauty. Alltså, men jag har inte testat den här. Jag känner faktiskt inte igen märket ens. Så jag måste nog testa den här. Älskar. Okej. 10 var det nu, va? I 10:an så har vi ytterligare K-beauty. Vi har ifrån märket Holika Holika. Som är ett väldigt... Holika Holika var väldigt tidigt på hela K-beauty. För er som inte vet vad K-beauty är. Det är koreansk skönhet. Och Korea är väldigt före oss. Alltså saker som trendade i Korea för 3 år sedan kommer snart trenda här. De ligger väldigt så. Och de har väldigt... De har väldigt hög kvalitet på sina grejer, speciellt om de då görs då i Korea. Och Holika Holika var väldigt tidigt på att masssälja K-beauty i väst. Och
har blivit väldigt stora därför. Jag har testat ganska mycket. Jag sa i någon video här nyligen, jag har inte testat så mycket från Holika. Men ju mer jag tänker, desto mer än. Jag har fan testat mycket, men de har ett otroligt stort sortiment. Och det här är i alla fall deras ceramidkräm. Fuktgivande och närande ansiktskräm med ceramider. Älskade ceramider. Ceramider bygger som sagt upp. Nej, men det var precis den här vi fick ju. Det var ju precis den här vi fick. Jag har inte testat den här. Ja, vad bra. Hoppas att jag gillar den, så har jag två. Men ceramider är ju väldigt trevligt för att bygga upp och återfukta huden och så. Ni fattar. Jag ska inte dra ut på mer fan. Shot. 11 hörni. I lucka nummer 11 så har vi från nummer 7. Alltså number 7. Så har vi fått deras Protect och Perfect Intense Advanced Serum. Och det är Suitable for Sensitive Skin 15 ml. Nu ska vi se här. Det är alltså en travel size med 15 ml är ändå mycket. Serum i deras Protect och Perfect. Jag har faktiskt inte testat den här serien. Jag har testat ganska mycket. Den mörkblåa serien ifrån nummer 7. Eller jag vet inte om man ska säga number 7 eller nummer 7. Men spelar ingen roll. Den är skitbra. Alltså älskar den. Jag kanske ska testa mig en ny liten serie. Den här i alla fall ska synbart minska uppkomsten av fina linjer och rynkor. Ait. 12. Där har vi ifrån Bioline. 10 ml moisturizing cream. Alltså jag gillar Bioline också väldigt mycket. De har samma distributör i Sverige som Davines, som ni vet att jag älskar. Pure. Gud, nu står det helt stilla. Ni fattar. Comfort Zone, Medicate så, och tre som sköter PR-sidan där är ju livets kvinna. I love her. Jag vet inte varför jag berättar det för er, men jag ville bara berätta hur mycket jag tycker om Therese. Det här är i alla fall deras moisturizing lifting effekt. Jag har inte testat den. Jag har ingen åsikt. Sorry! But this is a fun one. Jag gillar den här kalendern hittills. I lucka nummer 13 så har vi en Svamp. Ja, jag gissar väl att det är Youthys egna då. För att det står ingen... Det är ingen lapp, det är ingen kartong, ingenting sånt. Men det är en svamp. Det är gött. Det jobbigaste med den här förkylningen nu, det är ju, du vet, den här torr. Istället för att det har varit så mycket slem hela här, så är det nu bara... Förstår ni? Skitirriterande. Jag orkar inte heller. Det finns inte en chans att jag kan redigera bort varenda liten host, hörni. Sorry. 14. Det stör mig kanske mer än vad det stör er, men det stör mig som fan. Sen har vi fått, ja, ifrån Claire's. Det är också K-Beauty. Älskar Claire's. Deras Rich Moisture, Rich Moist Soothing Cream. 20 ml, det är en stor storlek. Väldigt, väldigt rik och härlig kräm. Jag kan säga dock direkt. Kräm. Det här är ansiktskräm. 4 stycken på, vilken lucka är på, 14. Det är ganska mycket kräm. Så. Precis som att förra kalendern var ganska mycket, jag kommer inte ens ihåg vad det var. Men du förstår vad jag menar, det är ganska mycket så här. Ge mig en bra mix, en av varje kategori, that's what I want. That's a real good one. 15. Där har vi också någonting då som är i alla kalendrar sedan tidernas begynnelse. Jag tror att det här är nummer 7 jag får eller något i år. Det här är från Elizabeth Arden. Det är hennes Hyaluronic Acid Ceramid Capsules. Och som ni ser då så är de i en sån här liten kapsel. Man tar en och tjup. Och alltså jag gillar egentligen konceptet. Jag gillar egentligen märket, allt sådär. Men 7 kapslar liksom. Det är en vecka det här. Nej, du ska använda det här 2 gånger om dagen. Det här är några dagar, jag vet inte. Jag vet inte om det är att jag redan nu börjar bli lite trött på adventskalendrar. Mycket möjligt. Men alltså jävlar alltså. En del saker pushas hårt alltså. Och hade de istället valt att pusha dem ordentligt i några kalendrar, så tror jag de hade fått mer ut av produkten. 16, där har vi ett litet nail polish. Vi har Isadoras Wonder Nail Polish. Det är rött som
rött. Ja, ah, det är summer red. Väldigt bra till jul. Summer red, woo! Ja, det är tröttnagelack. Vad ska vi säga? Isadoras Wonder Nails är skitbra. Jag tror att de har bytt förpackningen nu. But I love them. They're really good. Jag tror att de har bytt formulering bara. Förpackningar. Det är någonting stort i 24. Jag vill öppna den. Jag ser att den här, ser ni den här? Nej, jag vet inte om ni ser, men den är liksom, den är så stor så att den här inte ens kunnat gå att ställa in. I locka nummer 17 så har vi fått, och nej, vad är det värsta man kan få i en adventskalender? Svara mig nu, lämna en kommentar i kommentarsfältet. Vad är det värsta man kan få i en adventskalender? Tandkräm! Nej, jag tycker det är så tråkigt. Jag använder samma tandkräm jämt. Jag hatar att testa nya tandkrämer. Fel sorts mint grosses me out. Allt annat än mint. Och jag vill inte ens testa tandkräm. I don't care. Den heter också Tooth Gloss. Är det inte ens tandkräm? Designed in Sweden dock. Ja, but made in the USA. Nu ska vi se här. Tandgloss ger inte bara ett vackert leende, den skyddar även effektivt mot färgade drycker och missfärgningar. Be Confidence tandgloss kan användas dagligen. Är det inte en tandkräm? Ska jag använda två saker? Som att, det är kul att jag pratar om tänder också, för att jag har filmat ett samarbete med en tandgrej som jag älskar. Nu är den stora frågan, och det här gör mig på riktigt lite orolig. Är det inte någon flår i, eller? Här måste jag googla på mer, hörni. Det här är inte sista gången ni hör om det här. Det är alltså inte ens... Lyssna på er tandläkare, kids. Borsta tänderna 2 minuter 2 gånger om dagen. Med riktig tandkräm. Med en... Med rätt fluorhalt hela den här sopala. Använd inget annat skräp, snälla. Jag kan inte säga att det där var skräp. Jag bara... You don't need anything else. Jo, lite tandtråd då. I lucka nummer 18 så har vi fått en liten sheetmask ifrån By Wishtrend. Och den här lilla Wishtrenden älskar. Älskar By Wishtrend. Återigen, mycket K-beauty den här. K-beauty igen. Älskar By Wishtrend. Det här är en jättetrevlig återfuktande lugnande ansiktsmask som är perfekt. Innan du ska göra någonting stort. Du vet. Så. Jättebra. Eller allt. 19. Lilla pluttepluten. Lilla pluttepluten är tillbaka. Vi har Filorgas NCEF Reverse. Och det här är alltså deras multi-correction cream. Jag säger det varje gång. Jag gillar Filorga jättemycket. Det är ett ganska dyrt premiummärke som verkligen gör det de ska. Dock för min hud, för mina tycke, mina preferenser, så föredrar jag Oxygen-serien och Time Filler. Men jag vet att NCEF Reverse är väldigt populär. Jag tror att det är deras anti-aging-serie. Väldigt populär. Men de är ju små, lilla kläven. Superliten. Lucka nummer 20. Åh nej, vi har fått en brun kniv. Herregud. I den här så har vi fått en brun kniv som vi kan skala av dem. Använd dem försiktigt. De är väldigt vassa. Jag har dragit av mer än för mycket. De här är skitbra. Jag har inte testat just de här, men alltså produkten älskar jag jättemycket. Och det är bättre än en nagelfil, hörni. Så är det med det. 21. Åh, jag älskar, gud. Jag älskar. Jag fick tag i den. Jag älskar Dermaceutic. Det här är Dermaceutics Advanced Cleanser. Har jag testat Advanced Cleansen? Det är frågan. Jag älskar Dermaceutic i alla fall. Saker som Turnover, Cosutic. Alltså du vet, de har så mycket bra produkter. Det är den enda retinolen jag använder. Vill jag ha en jättefin, trevlig och bra retinol, så är 100% står jag bakom Dermaceutic. Det här är i alla fall Advanced Cleansen. Jag har inte testat den, men jag kan inte tänka mig någonting annat än att den är amazeballs. För att Dermaceutic är amazeballs. I love that for us. 22. Åh, Björkis. Den här är fan bra. Oj, den här är sönder. Min är sönder. Okej. Min är ju helt pyro, men det gör inget. Den här är lite, ni ser, sprucken och lite, inte så mycket kvar den här.
Det är lite kvar, men det gör inte, det är inte hela världen. Den här är i alla fall jättebra. Jag testade den första gången, kanske förra året, eller kanske året innan. Det var i alla fall i en kalender, luktar jättegott, jättebra torrschampo, Björk är svenskt om ni inte förstår det. Jättetrevlig på alla sätt och vis. Jag köpte den i fullstorlek en eller två gånger efter. Jag hade ett gäng i den här storleken efter adventskalendrarna. Och sen har jag köpt två förresten. För jag har precis gjort slut på en, så att en borde vara oöppnad fortfarande liksom. För jag går igenom väldigt mycket torrschampo, jag stylar mitt hår väldigt mycket, pillar mitt hår väldigt mycket. Då vet jag filmar väldigt mycket och går igenom väldigt mycket torrschampo. Och det här är jättebra, luktar jättegott. Supertrevligt, I like a lot. 23, nu är vi snart på den där stora. I 23 så har vi, sjukt random, ifrån Maybelline, deras Superstay Ink Crayon i Shimmer. Eller alltså det är en Shimmer. A piece of cake. Jag visste inte ens att de här fanns i Sverige. Om jag ska vara ärlig. Just det, ni säger alltid att jag kan allting. Kan jag inte för ni? Kan ni fet glömma? Ska vi se om jag kan. Åh, sprack lappen hörni. Ja, eller ni fattar. Den delade sig. Åh. Valderis. Åh, tack. Okej, väldigt, väldigt fin färg. Men jag vet inte. Luktar sjukt gott. Vaniljcupcake. Men jag vet inte. Shimmer alltså. I'ma try that. Idag har jag filmat. På ansiktet idag. Så har jag filmat en testasmink från adventskalendrarna som kommer snart. Och det här får bli den nästa. Kittet. Nu ska vi se, öppnat alla. Nu är den här stora här i slutet. Ah, okej. Okay. Did not see that coming. Molly Sandén släppte förra året, jag tror att det var förra året, eller början av det här året, en parfym med Nordic Feel. De har ju släppt ganska mycket parfym genom året. Jag tror att de är uppe i Lin Alborg, Bianca Ingrosso, Jonna som driver varumärket Essence. Alltså parfymmärket älskar. Det är hon som har hjälpt till att ta fram mycket av de dofterna. Just FYI. Men Molly i alla fall, hon har gjort en. Och jag har den här. Och den är jättetrevlig. Den är väldigt mild, citrusig, fräsch. Roligt med parfym i. Svårt också. Jag gillar, älskar att få parfym. Det har vi pratat om många gånger att jag tycker att det är väldigt roligt. Det trodde inte jag alls. Om jag ska vara ärlig. Och den kostar typ 600 spänn. Så jag menar, det är en stort. Den här kalendern var inte jättedyr bland dem. Det här var en av de billigare. So I'm very excited. Så en Molly Sandén Wave kommer någon av er få hem någon gång i någon tävling framöver. För att I already own it. Mycket, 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 mycket bättre. Lilla Nordic Feel Youthy än den förra. Alltså verkligen mycket, mycket bättre. Jättefin. Ja, nej, jag tycker att den här är bra. Den är inte utmärkt, den är bra. Jag hade inte blivit ledsen om jag hade öppnat den här kalendern. Alltså det är en hel del fullstorlekar, det är en hel del produkter som jag verkligen genuint tycker om eller vill testa. Och ja, jag tycker att den är bra. Så är det med det. Tack för att ni kikade på dagens video. Jag ser jättemycket fram emot de andra tre kalendrarna ifrån UCL, Nordic Feel, Eleven etc. Och jag har länkat alla här nedanför om ni redan är nyfikna eller om ni vill handla något. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Så syns vi igen snart.